Vi pratade precis när vi tog en liten drink innan här, vi pratade om tystnad tagning. Jag är till skillnad från Lisa då lite orolig bara att det blir så för mycket manifestationer och att det går lite inflation och att det, själva budskapet blir lite... Lisa håller inte med mig, så vi har diskuterat det här. Men det är väl jättespännande med två olika åsikter, och din har man ju faktiskt inte så ofta. Nej, men jag vet inte riktigt om jag tycker det, men jag tycker jag är bara, jag har en farhåga att det blir för, liksom, för mycket kvällstidningsaktiviteter. Det är inget fel med kvällstidningar, men... Nej, men så här är det. Det är ett djupare och större samhällsproblem än så, det var lite det jag menade. Vi sa väl så här att det är viktigt, eller jag tycker att det är viktigt att grupperingarna får behålla frågan och formulerandet av arbetet med det här långsiktigt, så att det inte blir ett liksom dramaturgiskt grepp i kvällsdramatiken i tidningarna. Nej. Utan liksom, det måste få vara sakligt och långsiktigt och tas på allvar. Och där är vi rörande överens. Och inte handla för mycket om kändisarna, utan det är ju liksom ett samhällsproblem. Och då blir det, kan jag ibland bli orolig för att alla de här vackra framgångsrika skådespelarna blir liksom ett hinder för budskapet. Förstår du vad jag menar lite? Ja, men det är så det är. Man får bana väg och sen måste man släppa in helhetsbegreppet. Kvinnor i alla länder över hela världen, i alla samhällsklasser och all... Men om alternativet är att människor inte engageras överhuvudtaget och att det inte görs några manifestationer, då är det så självklart att då får det vara så här. Frågan ska inte tystna. Nej. Oj, nu ringer det in här. Tystnad tagning. Ja, verkligen. Men ni får inte smita än helst ändå. Helst får ni stanna kvar lite ändå. Du är klädd i svart. Ja. Är det för att det är snygg färg eller var det en tanke? Det är solidaritet med MeToo-rörelsen. Och för att det är en snygg klänning från Thulin.